Ja, nu är jag här vid det här flygplanet. Det som alla har sett på Sällskapsresan, där Stig-Helmer han står och gör sin yoga för flygresan. Det står här. Det har ju varit ämne för många olika verksamheter här. Just nu så är det ju, de har lite sån här, vad heter det? Inte träning, bara uppleva fallskärmshoppning i tunnlar, vindtunnel och så. Jag har aldrig provat det, men det är väl det som de håller på att restaurera här. Jag ska gå runt och titta lite grann också, men det är här man kan komma ganska nära. Det är ett staket, det var det inte för, men nu är det ju det. Så jag går väl runt och tittar lite här och ser vad vi kan hitta på. Vänder på kameran nu, tycker jag, om det blir så. Där har vi det. Det är ganska ösligt här idag. Vindigt så blåsigt och ganska... Ja, det är blåsigt. Det är blåsigt helt enkelt. Så jag tänker väl titta lite, gå lite närmare. De utnyttjar turistdragningen från den här. Har säkert varit med i många andra filmer också. Jag är ganska övertygad om det. Och det har ju stått övergivet och förfallet också. Många år mellanåt, periodvis. Det är väl inte... Jag tror inte det är någon teknik kvar den överhuvudtaget. Om jag ska vara ärlig. Men det är kul att se. Helt klart. Kommer ganska nära. Här kan man flyga om man inte är rädd. Här utanför, precis utanför, passerar gamla vägen GC 500. Och sen det vi ser lite längre bort, GC1, den större motorvägen, den byggdes väl för, vet inte, 20-25 år sedan. Men förr gick ju all trafiken på denna lilla vägen här ute. Jag går runt och ser vad jag kan hitta. Det är någon som försöker ordna med stjärtfenan, har väl fått sig en smäll förmodligen. Nej, ganska nära. Kan nästan ta på vingen här. Det finns en historia om det här också. Som jag inte kan. Jag kanske kan ta reda på den. Hur planet har hamnat här och så. Den är jag inte bekant i. Jag har bara sett att det står här och jag vet vilket plan det är. Men det finns en historia kring hur det har hamnat här och varför. Och årtal med mera. Men det har inte jag någon koll på. Så det tänker jag inte stå här i ögon. Komma runt på baksidan med kanske. Vi får väl se. Och här kommer vi runt på baksidan. Trafiken där bak, bergen där bak. Molnigt idag, trist väder. Men det kan vara skönt det med. Det är emellanåt. Då kommer det ju inte mycket närmare så här. Inte från detta hållet i alla fall. Jag gör vad jag kan. Ja, men jag prövar väl att filma lite där jag inte själv är med, så får man en bättre helhet av det.
Ja, som sagt, här är ganska lugnt idag. Jag vet inte om de har stängt de fredagarna då det råkar vara fredag idag. Det här med öppettider är väl inte... ingenting som är hugget i sten här nere på något sätt. Ja, så här ser det ut. Och där ute har vi havet. Ja, men här har vi ju den välkända backen där bussen kommer från flygplatsen och kör in över. Ja, det är ju en liten bergsluttning där och sen öppnar sig hela landskapet. Och det är det som är, tycker jag i alla fall, mest känt och det man kommer ihåg från filmen. När alltihopa öppnar också. Man ser innan bort till Mas Palomas ökenområde. Det är inte alls idag som det var då. Det har byggts en hel del. Det har en hel del utökningar på allt. Men det är i alla fall här. Och det är här vägen går. Den finns kvar. Dock i ganska dåligt skick. Men den finns. Flera gånger i månaden åker jag där. Det är fint, det är vackert. Och en ikonisk vy skulle jag vilja säga. Jag har förflyttat mig en liten aning till ett annat läge. Här ser man ju faktiskt lite bättre. Och vi har ett brunt hotell där borta som heter Corona Blanca, heter det. Och det är faktiskt med i filmen också för den som är uppmärksam. Och det finns fortfarande kvar och lever och är välbesökt. Och där borta ser vi Mas Palomas-öknen. Det är en fantastisk utsikt här. Dock inte högst, det är ett steg eller två till. Men jag ställer mig här för att det är filmen vi pratar om idag och det är ju här. Inte så mycket trafik nu eftersom den stora vägen slukar den värsta trafiken, eller mesta ska jag väl säga, inte värsta. Det är faktiskt till och med fyren vi ser där borta. Mas Palomas fyr, välkänd. Ja, här är vägen där bussen passerar som man ser i filmen.
De håller ju på att bygga de här husen då. Det var ju en enorm byggboom i början på 80-talet. De byggde ju hela Prädelänges i princip. Och det märks väl nu, har jag ju sett, att det renoveras en hel del och det kan väl vara lämpligt efter 45 års tid. Det pågår många renoveringar av stora hotellkomplex med mera runt om här. Men det var ju här de passerade i alla fall och då var det bara skeletten. De har väl haft ett antal tusen turister sedan dess. Kul att se tidernas förändring. Den här ödetomten där det skulle investeras 50 000 svenska kronor i en knäckebrödpaket. Det är faktiskt här. Det är ungefär där det vi ser här nu. Det är där de går in och sen så går de längs här och snackar sitt tipptopp kök med mera. Och det har ju blivit en ganska fin park, utsiktsplats som är jättefin. Jag ska gå runt lite här och titta också. Men det är väl den platsen de var och spela in det. Och det ser ju inte riktigt ut som det gjorde då. Det har ju hänt en hel del här också. Så det var här det skulle investeras och byggas bungalow. Men pengarna försvann ju så att det blir ju ingen bungalow. Så det är fortfarande inte någon bungalow på denna markplätten här. Det kanske är därför, jag vet inte. Jag har ingen aning. Men vi kan väl gå ut och titta och se hur det ser ut. Det är ganska mäktigt här alltså. Inte ganska, det är riktigt mäktigt. Riktigt mäktigt är det. Stor fin utsiktsplats. Här har vi det. Stig på. Välkommen i det gröna. Bungalow. 4 rum och kök. Tipptopp kök med kyl och frys. Och diskmaskin om man har lust. Liten trädgård. Här, framför huset. Swimmingpool. 3 meter djupt i ena änden. 1 meter i den andra. Barnvän. Ja, det kan gå i deras fotspår. Vi följer vägen ut. Och se, här har det ju blivit lite växtlighet med mera, men det blir lite 40 år. 45 är det till och med faktiskt. Golfbanan som var här nere, den är ju uppslukad. Den ligger längre bort åt det hållet nu. Bortanför fyren faktiskt. Där är golfbanan nu. Så här är en massa bungalows med mera. Vi har ett nöjesfält där nere också som har poppat upp. Så det är så här det ser ut. På den fortsatt obebyggda tomten kan man väl säga. Ja, nu sitter jag här i skuggan. Det är ganska skönt. Detta var så nära jag kunde komma. Det här när man ser upp från golfbanan upp där de står och diskuterar den här med bungalowbyggandet och den öde tomten. Jag tänkte jag kan ju visa det här. Alltså närmare än så här kommer jag faktiskt inte. Det är ju så belamrat här nu. Det är jättemycket byggnader här och det kommer ju 80-90-talet alltihopa. Men det var ju här nere de stod och diskuterade. Det var filmat härifrån när de stod där uppe. Så var det ju. Och ja, detta är platsen. Det är inte alls som det var, men så ser det ut idag i alla fall. Heltäckande mattor i alla rum för en blygsam merkostnad. Spelar du golf? Ett härligt spel. Ja, 50 000 är kontantinsatsen. Ja, vi hade faktiskt räknat med det. Vad har du handikapp? 22. Det är klart att de här bungalows, de är ju eftertraktade. Ska vi ta en liten runda imorgon när vi avslutar affärerna? 64 kvadratmeter. Helt på det klara med att min klient blir nöjd med detta här. Bostadsytan. Vilken fantastisk utsikt.
vardagsrummet i Ska jag hämta Jacaranda. dig imorgon? Vad ska vi säga 4:00? Så kan vi ta en liten match. Eller något annat tillslag om man har lust. Ja, när jag sitter här så kan jag berätta att min tanke var väl egentligen att det skulle bli en film om Sällskapsresan och de grejerna som berör det. Men det blir ju mer, det ser jag ju. Jag känner väl att jag har material för en film nu så att det kommer fler. Och vi har inte löst det stora mysteriet med Pepes Bodegas vara eller inte vara. Det måste vi ta reda på. Fataga måste vi åka till. Så häng med. Skriv gärna i kommentaren om det är något speciellt ni önskar för de är inte filmade än. Så att det finns möjlighet att påverka vad jag kommer att göra i kommande sällskapsreseresa. Så kan man säga. Men jag hoppas ni blir nöjda med detta. Jag har försökt få med saker som inte är så vanligt. Det är ganska vanligt att man tar ett foto på hotellet till exempel. Det har man ju sett i oändlighet. Men jag försöker hitta lite andra grejer som inte är så vanliga att man ser. Men jag hoppas ni blir nöjda och på återseende. Prenumerera på kanalen, gilla, dela, allt det där. Kommentera och skriv, det vill jag gärna ha. Lite tips på någon specifik plats. Jag försöker få med så mycket som möjligt. Jag kanske missar något faktiskt, men idéerna finns. Så vi jobbar på. Och ni får titta på denna filmen så länge. Och jag har lite annat på min kanal med just om Gran Canaria, södra Gran Canaria. Det kan ju dyka upp grejer i de filmerna också som man kan känna igen från filmen eller om man har varit här själv och tittat. Okej, då kör vi på det. Här är ju rena vischan. Vi måste ha gått för långt. Fan vad jag är törstig. Ja, här uppe kan det ju inte gärna vara. Nu är det dags att knalla tillbaka. Jag går inte en meter till. Vi lyfter. Hej, slut! Här har vi det som var ödelandskap för 45 år sedan. När Berra och hans kollega hade gått vilse. Detta är ju den byn, om vi jämför med filmen så är det ju faktiskt det. Vi har de här runda hotellen här borta i bakgrunden faktiskt. De känner man igen och sen har vi hotellet där med den stora masten som man också kan se skymten av i filmen. Det är alltså här de var, gick och fick skjuts av grisbilen. Så här ser det ut idag, det är lite mer väletablerat. Jag har ett ställe till jag ska åka till upp på den vägen där. Där får man också en ganska bra vy som jag först trodde att det var den men det visar sig att det är nog denna. Jag är ganska säker på det. Jag har fått leta en hel del och titta kartor och Google Maps och Ayala Melevippen och köra runt och leta men jag är nästan 100% säker på att detta är den byn. Men San Fernando växer till sig precis som allting annat. Och på den vägen är det. Vi får väl se hur det ser ut om 45 år. Så här ser det ut nu i alla fall. Vi kan ta det som ett mellanstopp. Men jag sticker bort och kollar där också. För jag vet att det är sådana här fåror i marken. Gamla odlingsanläggningar som man kan skymta av i filmen också. Det var därför jag var lite tveksam. Men jag sticker bort där och kollar. Ni får hänga med. Vi ses. Ja, han stannar. Kom. Fan, de luktar eller va? Skit i det, vi slipper gå. Hej. Snacka om grisfest. Det här är det andra stället som jag tänkte att det skulle kunna vara. För att här har vi också de här runda typiska klumparna till hotell. De är ju också synbara ganska bra härifrån. Men det stämmer inte riktigt överens. Men det var min tanke. Och här har vi också de här gamla fårorna där de har odlat förr i tiden. Den nya motorvägen går här uppe. Den fanns ju inte alls på den tiden. Det är väl 20-25 år sedan den byggdes. Så den är inte med i filmen. Men det var här någonstans de gick och letade efter Pepes Bodega. Och det hade de ingenting för kan jag säga. För här är ingen Pepes Bodega. Jag gör en fortsatt jakt på den här bodegan. Och jag ska avslöja exakt
hur det ligger till. Det kommer förmodligen i nästa film eller nästa igen. Jag vet inte riktigt hur många det blir i den här serien för att det poppar upp nya grejer hela tiden. Jag trodde inte det var så mycket, men det är ju ganska mycket. Så jag delar upp det, annars blir filmerna så långa så det blir tråkigt och trist att bara titta på så långt. Så jag försöker hålla dem ner på 15 minuter i alla fall. Då har ni någonting att se fram emot. Ni får helt enkelt prenumerera på kanalen så kommer det upp i ert flöde automatiskt. Så slipper ni sitta och leta. Då kommer det upp. Nu har ni släppt en ny film. Den kommer väl inom ganska kort skulle jag tro. Nu är jag inne i ropet på det här så att det ska väl inte ta så himla lång tid innan nästa. Och jag har idéer för den. Jag vet ju vad jag ska med. Jag kan ha glömt någonting och därför är det ju bra om jag kan få lite påminnelse. Jag tittar på filmen ganska ofta för att hitta upplägg. Men ni kanske har egna idéer. Skriv i kommentarsfältet under filmen. Tryck på gilla om ni gör det. Dela filmen. Facebook, Instagram, Twitter, whatever.